Attack på! Gå och säg till honom. Ge mig telefon. Ge mig telefon. Gå bort och attackera. Nej, du styr. Kom igen. Inga snabbt. Kom igen, jobba på huvudet, armdrag. Mycket stund. Dra det! Kom igen Sebastian! Jobba in! Kan du plocka upp den här grejen? Den är sämst, plocka den. Steg för steg nu. Rör höfterna, Danne. Bra jobb, Danne. Låt han inte stänga garden om det. Kom igen, Karnar. Nästa man. Bra. Niklas Kindahl. Bra, precis så där. Bra. Snyggt, Sebastian. Explodera. Säg till, Danne. Bra! Jag vill inte skrika. Försiktig med skrika, man kan uppfatta som bra. Ut med röven till höger. Kom igen, kontrollera. Låt att inte ta in dig i gar, Sebastian. Bra. Börja att passera igen. Koppla in handleden. Koppla handleden där. Kom igen, Karla. Tack, Mora. Kom igen Sebastian. Du vet precis hur du ska arbeta. Danne, nu höga. Jobbar vi in här i gard eller jobb? Nu går det fri. Bra Danne. Bra, kom igen. Bra. Bra, bra Öda. Nu har du under kollen Sebastian. Brygga Danne. Kom igen. Steg för steg. Explosivt. Lugnt Danne. Armarna in. Ner med armbågen i mattan. Armbågen i mattan. Explodera Danne. Driv inåt i sådana fall. Nu tänker vi offensivt, Danne. In Danne, kom igen. Där, ja. Ja. Det ska bra, snyggt. Armarna in, armarna in. Du vet precis hur du ska arbeta här på Sebastian. Kom igen, jag har gjort det flera gånger. Steg för steg. Tryck på ena hans lår. Raka armar. Bra Danne. Kom igen nu, tryck på. Tryck runt, tryck runt. Nu, Sebastian. Det är du som bestämmer. Nu, du vet det. Exploderar, kom igen. Bra på Sebastian. Bra Danne. Ja Danne, kom igen. Jobba vidare nu Sebastian, jobba vidare. Där ja! Vi jobbar vidare där! Det är bra, det är bra. Bra jobbat, Anna. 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 Bra jobbat